Ja, med tanke på att Bohemia Interactive fortfarande inte har lyckats producera ett fungerande DayZ så får man underhålla sig själv på annat sätt. Och då ligger det ju ganska nära till hands att gå tillbaka till att spela diverse moddar av den ursprungliga DayZ-modden till Arma 2. I den här nästan helt oredigerade videon så spelar jag och några polare DayZ Overwatch. En mod som fokuserar väldigt mycket på player versus player och diverse trollande. Och vi börjar med lite trollande vid östkusten, närmare bestämt i Berezino. Därefter tar vi oss till en militärbas i Black Forest, ungefär mitt i landet Chernarus. Och där händer det grejer. Förutom jag själv så hör ni även Jörgen och Desync Dave. Och glöm inte att följa den här YouTube-kanalen för mer hyss och upptåg. Det kommer fler videos framöver, det lovar jag. Och kom ihåg att jag även livestreamar ibland på twitch.tv/linusleonard. Vete fan, jag träffade honom nog, men... Han hade haft en ordentlig puffra så hade han ju varit död. Jag vet inte om man skjuter med den här. Ja, nu. Ja, ah, där är en ordentlig puffra. M107. Ah. Han sprang ner, där igen. Jag fick träffa honom, jag vet inte fan om han dog. Han är fortfarande i skolan. Han sprang ner nu. Han är på väg in till... Jörgen, han springer här utanför. Nu är han död. Ja. Vad ett jävla seglivat typ det där. Han har M14 har den, så ta den fort som fan. Jo, förutom zombiesarna. Ja just det, de är ett problem. Är det någon som är i sjukhuset? Jag är i sjukhuset. Jag är uppe på sjukhuset. Jag kommer med cykeln utanför. Hej. Vi får skjuta zombiesarna, ska man. Har ni sepsisbandage eller? Jag har det. Nej. Ja. Massa. Vem tar bil? Inte vem jag. Vem tar bilen? Inte jag. Jag ska ta bilen. Ja. Yes, jag fick hans M14. Det är lång gång den här. Fan, de slår ju en på cykeln. Ja. De slog sönder cykeln. Ja, det gjorde de för mig. Vem skjuter? Vem skjuter? Jag skjuter. Ja, ah, bilen kommer tillbaka. Är det nu jag dör eller? Vart är du då? Jag såg bilen i ögonvrån. Nu ser den inte längre. Säg till om någon går in i sjukhuset nu. Någon utav er som är i närheten. Jag är på övervåningen av sjukhuset. Jag har en 300 000 zombies här som är intresserade. Klättrar de upp på det eller? Nej, faktiskt inte. Nu klättrar jag ner. Åh, oh, det är nu jag dör. Jag kom in i sjukhuset då, för jag har... Åh, oh, men jag sitter fast i hörnet. Oj, shit. Ja, nu dör jag. Åh, oh, jäklar om jag slår dig. Jag kommer med en bil här. Upp med dig! Okej, död. Vad fan? Kan du köra fram till sjukhuset? Ja, kolla. Ja. Det är du uralen, va? Ja. Kör bara nära, så kan jag hoppa in. Kom ännu närmare. Hur fan, det här kommer inte bli långlivet alltså. Kommer inte bli långlivet. Yes, inna. Jaha, vad gör vi? Helikopter. Hämtar David. Ja, hämtar David. Ja, och så åker vi inland, inåt till landet. Ja, vi skiter i. Okej, nu ska vi se. Ni snor ju på nu. Oj, jag har en sån här supercool... Jag vet inte, supercool kamoklädd. Klädsel med gasmask och sånt. Men vi är factory, ja. Och söderut bara springa på vägen. Den lutar lite, den här bilen. Ja, då fick vi skjuta en i alla fall.
Ja, det kommer en ural här. Uralen, ja. Jag kommer ramma honom. Ja, gör det. Det är inte bra. Oj, oj, jävlar! Fan, du sprängdes. No was killed. Nej! Nej, jag är så fan bra, eller hur? Åh, sprängdes bilen. Jag hör shooting. Också, eller? Nej. Jag hör shooting. Det var ju min M14 där, som den vill vi ha med oss. Och bloodbags och grejer, men jag undrar hur länge det tar innan bilen har brunnit upp. Ja, men det är inget problem på det här, va? Du larmar tre sen när du går nära. Eller är det här? Åh, oh, nej! Åh, oh, nej! Vart är han någonstans? Stannade han? Jag ser röken nämligen. Jag hör att någon skjuter och jag hör Linus. Åh, oh, nej, åh, oh, nej! Och då tror jag att det är han som skjuter. Jag är också vid factory nu, så att... Jag fick honom! Ta en bike. Åh, oh, jävlar, jag blöder. I min ryggsäck finns det bloodbags i alla fall. Okej, okay, vad bra. Onkel nom-nom. Kom igen, kom igen, kom igen. På biken. Ja. Nej, men... Det var svårt att hoppa upp på en cykel nu. Hans bil verkar klarat sig. Ja, vi lyckades få in en riktigt dålig träff, va? Mm. Ja, men det är rätt. Det ska vara offensivt. Vi är inte ens... Vi har inte ens börjat ta oss ifrån utgångsläget. Ja, exakt. Men det går alltså att ställa sig nära en eld nu, eller? Jag vet inte, men jag har för mig att det är bara bra eld med. Jag minns inte. Oj, oj, oj! Sluta, sluta, sluta! Ja, det är du! Ja! Jävla as! Fan! Jag sköt inte dig, för fan! Du var lite osynlig där, eller? Ja, det trodde jag. Oh, shit. Jörgens aimpoint. Jag kom på cykel. Jag kom på cykel ja. Söderifrån här, så. Ja. Jag ska hämta bilen. Här kommer jag. Nej! Det var... Vad är det? Jag sköt. Kan man self-bloodbagga här, eller? Ja, det verkar som det. Oj, ja. Jävlar, nu fick jag världens lag. Det, jag... Den bara duck och så hoppade ut. Var du kickad? Ja. Oj då. Det finns en CZ här också, om någon vill ha. Jag vet inte. Det är bättre alltså, trög, jag har. Trögt vapen. Tur att du missa. Missa ja. Du träffar mig ju inte. Ja, okej. Okay. Ni hör mig fortfarande nu, eller? Ja. Ja, bra. Inte man. Oj! Ja, det är jag skjuter som en galning du på Sundbyfär. Vart är du någonstans? Var sa du CZ-en fanns? Här på Omnom här. Här. På Omnom? Ja, ah, är det han som ligger här alltså? Då har vi ju fått ihjäl två, alltså. Mm. Det var fan med nöd och näppe. Han körde ju mot mig tillbaka igen. Jaha. Och höll nästan på att köra på mig. Ja, han körde på mig faktiskt, men... Jag klarade mig. Jag tycker det är intressant att den här bilen nästan är hel. Och våran exploderar. Ja. Men där får vi väl plats med en två i varje fall. Ja, fast Jörgen får sitta på flaket. Perfekt. Ja, ska vi köra på det här zombietåget här så länge? Ja. Oj, här var en spelare. Det var jag, det var jag. Ja, det var du, okej, okay, bra. Jaha, okej. Okay. Fuck. Ja, då drar vi. Asnära att jag körde på. Oj, oj. Ja, fanns det någonting kvar då? Server start 2 minuter. Nej. Det var väl allting. Ta din M14. M14 kanske. Kör då bort med zombies då. Nej. Var lite utmanande. Nej men. Vad gör du? Nej men. Utan något.
Jörgen har... Nej, han får nog inga zombiesätt. Vi kör några meter här. Servern startar om och vi fortsätter inåt landet. Nu spånar bil. Och 900 bilar här. Nej, så. Vänta, vänta. Åk vänster här. Det är någon jävla camp till vänster här. Rakt ner, rakt 200 grader. Kör 200 grader. Ser du? Det är någon som sticker upp där. Men nu där är det 210 grader. Jag såg, det såg ut som att det stod tält och grejer där. Mm. Finns det någon väg här? Jo, där uppe. Fan. Jag tittade åt ena hållet, jag såg inte granen. Det har du inte gjort någonting ändå. Nej, den här kan vi välta granen. Please don't try. Kolla här, ja. Åh, jävlar. Jävlar, jävlar. Vad om detta? Nej, vi kör rakt in då, helt enkelt. Ja. Checkpoint. This is the day we die. Allting är snett och jävligt som vanligt. Oj! It's down. 3, 4 jävlar alltså. 4 baracker. Ja, men då kör vi då. Jag tar en. Är det... Det spånar ju fan industrial och grejer här. Mm-hmm. Och det här. Ja, M24. Trevligt, trevligt. M24 Black. Drop CZ, ja för fan. Ja. Dåligt med grejer här. Ja, M240. Alltså det här var ju fan... ACR G33, va? Är det en... 6-8, just det, ser jag. Jaha, det här var en AKG. M14 AKG. Mm, jag hittade en sån också. Cool. What? Only one player can be within 5 meters. Ja, det är jag som... Bag. Nu då. Vad fan? MK12 suppress. Eller MK12. ACR. PCO. Oh, den är också ganska fin faktiskt. Mm. 6.8 är det den, ja. Är det någon som är intresserad av M240? Är det tält? Galil är inte så bra, va? Det är typ en AK. Har jag Oklart! Oklart. Behöver vi 6.8 mag, eller? Jag har så det räcker nu, men... Dave frågar här om vi behöver 6.8 mag. Jag svarar att nej, jag har så det räcker. Famous last words. Och nej, nu deployar jag min bike. Jag tar upp den här M240 och ser vad som händer med väskan. Mm. Man har väskan kvar. Har man. Jaha. Faktiskt. Det är rätt bra. Jag tror jag råkade bladdbagga mig själv av misstag. Jävla scrollmenyerna alltså. Skitmenyer. Fy fan vad jag hatar. Jag ska ju bara öppna en jävla dörr. Det är ingen som är intresserad av MK12, va? Nej. Då tar jag med mig en M240 istället för den. Med fem jävla... Åh, 5 lådor med ammo till den, alltså. Fan. Medic-låda.
Ja, bra. Lite bloodbags-grejer. Silence puffra! Jag också. Berätta. Berätta? Berätta. Hej, zombie. Åh! Sluta slå om dig. Sepsis bandage i den här i alla fall. Ta fram sin silence puffra kanske. Åh jävlar, här låg det ett tält, ja. Det såg ju stort ut. Mm. Åh, fuck! Ja, tack! Nej, jag missade! Jag vill ta honom med den där. Fy fan, där fanns en mag. Ellie? Glock SD mag, säg till om ni hittar det. Right. Tyckte jag såg ett. Här ligger ju... Finns det två M14 name point här? What? Det minns jag. Ja, jävla bort. Jag tog AKG. Ställa. Tog jag ser här. 6-8. Jag ska byta till M240. Ja, då har du 10 mag, eller? Nej, 5. Jag fick inte plats med det. Ja. Oj, helikopter. Ja, visst är det en helg här någonstans? Hur fan tar man grejer från väskan in till... Ja, sådär. Ingen till M14. Om han kommer i närheten ska jag mata honom. Mm. Oops, oops, popo. Var någon som sköt på mig eller? Va? Var det? Ja, var någon som sköt där? Nej. Nej. Jag var i fall. Du hör i synet. Ja, det var. Är det någon som sitter uppe i ett sånt här hörn? Nej. Nej. Okej, det sitter en snubbe här. Vart här? I mitt hörn. Jag är i sydöstra hörnet. Sitter en snubbe? Nu är han död. Vad fan satt en jävla snubbe? Han sitter i sydöstra hörnet. Sydöstra hörnet uppe i en sån här typ halvbunker. Jaha, shit. Oops, sköts igen på mig. Mot mig, mot mig. Vart är du? Jag är i nordöstra, inne i ett av de tälten. Nordöstra? Alltså, utanför... Vem är det som kollar... Vem är det som springer in i baracken? Du sköt på mig igen, jag springer in i baracken. Någon sköt på mig, hörde ni det? Nej, jag tror inte de har en silence-puffra. Ja. Vem var det där som står bakom tälten? Det är jag som är bakom tälten. Ja, det var jag. Det kommer västerifrån. Aha, sitter de uppe i skogen kanske? Vad har vi för kläder på oss? Jörgen har ingenting på sig, va? Svart balaklava. Ja, jag har en sån här gasmask med mörkgrönt. Ja. Jag sitter precis i öppningen och försöker hitta. De är inte norrut. De måste vara västerut uppe på... Ja. Skjuta neråt på oss, alltså. Ja. Ja, det skulle förklara varför de inte ser oss. Fuck. Jo, nu, där. Jo, men där. Jag ligger uppe på... Nu ser jag. Uppe på kullen. Hälften upp det bruna. Kompassräkning. 270. 70, hälften upp i backen där, bland träden, typ 1, 2, 3. Är du säker? Han är rakt, 280 nästan. Säg 3 tallar upp, 4 tallar upp någonting. Okej. Okay. Ligger bakom en tall nu. Du är helt säker? Jajamensan, jajamensan. Yeah. Right. Jag ser honom nu, så att han sitter bakom ett träd. Nu springer han. Ja, jag ser. Ja. Jag ser. Men... Död.
Lars. Jävlar. Jag blir trött. Jag vill inte att han ska komma hit när vi ska geara upp. Vad har den här gjort nu? Vad gör min gubbe nu då? Åh, oh, shit. Den här snubben har M320. Fan alltså, jag skulle behöva en större... Backpack. Större väska. Vi har ju en hel jävla bil vi kan mata in i. Ja, för den här snubben har en ACR CCO M320 Silenced har han. Okej. Okay. Och 5 stycken Silenced Mug har han också. Ja, men jag kan stoppa in i min väska nästan. Men den här snubben här uppe, han måste ju också ha haft en Silenced. Ja, han hade ju en bra Silenced. Jag kan springa mot honom nästan. Ja. Nu kommer någonting, nu kommer något, nu kommer något. Varifrån? Söderut. En bil. Yes. Låt som någon typ av... Jag byter till M240. Ja. Ja. Ja, han kör genom skogen. Nej, jag är död. Oj. Ja, det är någon kvar där uppe i skogen. Jo. Ja, det är jag. 436 meter. Ja. Såg du honom eller Linus? Nej, jag såg honom inte. Ja, han kommer in. Nej, med här, från lastbilen. Från lastbilen kommer in. Håll. Lastbilen sköt mig inte. Det var uppifrån samma håll, för jag satt emot... De kör igenom bomarna nu. Snart. Så passar du uppifrån backen där ni sköt killen? Ja. Har du koll på lastbilen, Linus? Ja, jag ser. Det är en snubbe som gick ut. Han försöker hoppa över stängslet. Ska vi skjuta honom? Så grejen är att man kommer bli skjuten från där uppifrån också. Han lyckas inte komma in. Han låg på och hoppar. Ja, nu just krävs han ner. Jag dödade honom istället, jag orkar inte mer. Ja, yes, det är bra. Jag tror han dog i varje fall. Borde ju fått meddelande om det. Nej, jag har inte fått något meddelande. Du ser honom va? Ja, han ligger ju där vid bommen. Jag håll koll på honom bara. Killen uppe i skogen dödade mig med ett skott, så att det var någon bra på fram. Jag spånade in utan cykel. Nice. Fan, är jag han då? Bomsnubben är fortfarande död, så... Eller... Ja, jag har inte fått någon kill på honom, så... Den. No was killed by white rider with weapon RHHK417SD. Det är en standard puffra. Apple, ja, där fick vi va? Ghosty. Ja, ah, nu. Ja. Vem var det uppe i skogen eller den här killen med lastbilen? Uppe i skogen var han med HK. Silence. Det står rätt still här i ungefär 15 minuter. Det är inte så mycket som händer. Jörgen är på väg upp med cykel. Och jag och Dave hör en helikopter. Väst, där. Jag ser den. Va? Var det någon som sköt? Nej, det är en helikopter som kommer ut. Mm. Alltså... Ja, stick med dig för annars så skjuter jag. Tycker du jag ska lossa lite på honom eller? Kommer inte våga tillbaka då? Nej. It's up to you, man. Nej, de ska landa nu. Jävlar. Det vore kul att se lite... Han panikar lite. Nu bara klink, klonk, klink. Nu står han ju still, nu är det bara mata. Mycket rekyl, så det är svårt som fan. Så jävla svårt. Pröv också. Han är inte så lycklig i varje fall. Alltså, det funkar ju inte att skjuta med den här. Det är alldeles, alldeles så mycket rekyl. Men vi lyckades ju få bort helgen. Ja, det verkar inte som att han märkte något.
Specialist 1 mag. Ja, det är en SUV på ingående. Vart? Syd. Såg du den eller? Yes. Tror du den stannade uppe bakom träden? Det är kanske alltså sniper time alltså. Kanske intar... Kan du göra en... Ja, jag ställer mig på andra sidan då. Kan du ge mig en... Eller är det koordinat att säga? Ska se. Kolla kartan typ. Eller någonstans. Nej, jag kanske gjorde det fel. Håll mig inte med. Det var en bra bit vi hade åkt alltså. Ja. Där var det en bil i alla fall. Nu har ni bilen hos er alltså. Ja, den står ju här utanför, gör den. Jag ser den där borta, de har stannat den där borta. Ja, jag ser folk springa runt där borta. Vid bilen? Yes. Ska se, de har säkert scopat stället. För att se, ja, är det lugnt? Det är inte omöjligt att de kommer in här. Det är en snubbe vid passagerarsätet. Norrut, söderut. Det här är söder om basen. Okej. Okay. Skjuter mot mig. Oj! Var det du eller? Ja, jag träffade honom. De har ju fan en SUV med gun på taket. Okej. Okay. Jag skopar in på... De är... Nu kommer jag norrifrån snart här. Jag har en kilometer kvar. Jag har ju stenkoll på de här snubbarna. Nu lägger lite covering fire så... Ja. Yeah. Ja, precis. Hack in i gunner. Ja, jag såg det. Oh my god, minigun dessutom då. Ja. Yeah. Hoppa ur. Nej, han sitter kvar. Åk iväg. Kommer de att köra till en bättre position så att... De kör söderut. Okej. Okay. Jag kommer med min fyrhjuling nu norrifrån här så... Okej. Okay. They better watch out. Mm. Kolla på kartan, det finns ju fan flera såna här ställen. Mm. Och fem stycken within 1000 meter. Åtta, sa det för oss. Okej, okay. Sex. Ja, men då är det bra. Då har vi åt det här hållet också. Jag körde förbi alltså. Oops. Sköts mot mig. Nu hör jag något. Sköts mot dig? Ja. Det är väl samma snubbe där då? Ja. Kör in mellan backarna nu, ja. Han måste ju vara norr om där då. Vart ni är nu då? Bakom. Jag är i sydöstra hörnet. Ja, samma här. Ja, cool. Alla här. Jag springer in i backen här då. Och där var en liten puffra faktiskt. Ja, SUV på väg tillbaka. Jag har en M240 nu så. Ja. Very useful. Kom man ut eller vart står de? Hitta dem. De dissynkade lite. Ja, lite. De flyttade sig från att vara typ norr eller västerut till att vara sydut. Mm. Och nu har vi någon som skjuter ju bakifrån också så att det. Mm.
Jävla tyst den här bilen, man hör dem inte. Ja, den är uppe i skogen här. Ja. Jag ser bara skuggmolnet, eller det här dammmolnet efter dem. Ja. Shit, han var skitnära mig. Jag är inte död, men jag kommer dö. Garanterat. Okej. Okay. Alltså galet nära, typ 2 meter ifrån mig känns det. Inne i basen alltså? Ja. Inne i basen? Någon som springer vid bommarna, eller? Ja, det är det säkert han. Jag är vid barackerna. Jag kommer le nu gärna. Okej, fan, hittar vi varandra nu då? Jag vet ju inte vad ni har för kläder. Oh, ah, ja, svart balaklava. Jag också det. Ja, vi ser likadan ut. Ja, du. Oh, fy fan. Ja, det där kom ju norr ifrån. Ja. Oh, det är lite dåligt till nu faktiskt. Jag tror inte jag pallar med det, alltså fan. Du är också sydvästra hörnet, eller? Jörgen. Bakom baracken. Ja, precis. Yes, ja, jag sitter in i lilla bunken här. Okej, okay. Ja, dit kanske måste gå då, helt enkelt. Ska vi båda sitta och trycka? Nej, fan. Ja, jag ser snubbe norrut. 240 grader typ. Jag skyddar lite bakåt då, försöker. Var det något sniper i världen eller? Ja, typ 6-8 tyvärr. Oops, var du? Ja, det var jag. Tappa bort honom, så han ligger upp. Inte kampa en bas så här. Det är ju asskönt. Han sköt han nu igen eller? Jag ser honom där uppe. Riktning, riktning. 240. 235, 237 typ. Högt upp i skogen eller? Ja, vad kan det vara? En, två, tre... Tre rader upp. Helt okay. Träd upp, typ. Problemet är att jag ser honom när... Ja, nu springer han runt där. Där, ja. Jag ser honom inte när jag zoomar in, men när jag zoomar ut så ser jag honom. Nu ser jag nu. Där borta. Åh, så var skotten slut, precis. Nu är det en kille som går. Han är rakt bakom oss nu. Ja. Jag tror den kommer gå in i baracken. Jaha, kommer den gå in? Alltså i den bortre baracken som står med långsidan mot oss. Ja. Det är bara svart. Det är bara mata. Svart. Det är bara mata. Ja, fick honom där borta. Snyggt, snyggt. Bra, mycket bra. Nu har vi bara den här svart här borta. Ja. Alltså det lär ju vara en till där uppe. De var ju två i bilen, minst. Ja. Han, det svarta gick liksom runt, och nu har han försökt att...
Ja, han smyger runt. En granat. Mm. Mera skit än med satchel. Jag har ju satchel charges i min andra gubbe som blir borta. Ja, okej, YOLO. Lägga en granat utanför baracken och spränga hela skiten. Men det är det, alltså en satchel charge brukar ju inte spränga. Alltså oh. Det brukar inte göra någon skada när den ligger. Nej. Kommer ihåg när bilen och, ja. Ja. Det är mer för spektaklets skull. Ja, undrar hur han sprang nu. Han sprang liksom först norrut, sen österut. Mm. Inne i compound, förbi kortsidan och dörren där, dörröppningen på backen. Ja. Tittar upp i skogen och försöker upptäcka den här killen eller nästa? Ja. Ja, jag tittar åt alla håll i och för sig. Men... ja. Jag bara håller utkik och se vad den där killen gjorde. David då? Ja, hej. Mm. Jag har varit så jävla deprimerad nu. Loggade du ut eller? Ja, jag har stängt av mig. Jag sitter fortfarande där och funderar på om jag ska gå in och spela eller om jag inte ska. Mm. Vi testar något annat annars. En match till klarar vi. Inte som att det är svårt att skaffa pryttler sen. Okej, kom in. Vi hade ju ett uppdrag att sticka och spela, hitta helikopterna. Nu såg vi den här basen och så kampade vi den. Då. Men... verkar vara lite action på. Ja. Ja, det är bara det att jag dog och jag kan inte åka dit igen. Ah! Ja, ett försök till. Sen typ, fan vad nog. Man kan inte skjuta igenom väggar på det här, va? Nej, inte utan hack. Nej. Vad är det, ett hack nu? Ja, precis. Och lite sköna virus på köpet. Mm. Då snor de nyckeln. Perfekt. Också. Ja. Sköna ryska virus. Åh. Oh. Undrar fortfarande var den där jävla snubben i norr. De sköt i alla... ja, jag ser en snubbe där uppe igen. Riktning? Ja, 240. Det är ungefär samma position. Högre upp, eller? Ja, något högre upp. Nu ser jag, han rullar ju runt där uppe. Se. Ge mig en bil. Jag har en cykel. Det är lugnt. Borde den här killen börja röra på sig också när vi börjar skjuta mot hans polare, så? På det. Om... ja. Jag har fan ingen skott kvar snart. Vad är det för någonting? 6.8. 6.8, ja. Ja. Mm. Nej. Får jag YOLOa ut och ta något annat? Ytterligare 10 minuter passerar ungefär. Det händer inte så mycket. Jag springer ut till baracken, hämtar en MK17 och springer tillbaka igen. Och jag... oj. Upps, där ja. Shit. Skjuter de på varandra de här, tror jag. Ja. 310. Skjuter de sig bortåt nu alltså. Det var lite mera... det där är en AS-50 eller dylikt. AS-50. Ja. Oh. Ja, oh, ser. Fuck. Jag ser snubben. Var det du som sköt nu eller? Ja. Du fick han inte. Tror inte det. Jag såg honom i alla fall. Var han med A-sömtron kanske? Fick han i huvudet. Han dog inte.
får hur han dör då. Paco Matralla får du till oss kill, men stod det precis, men du borde få den. Fan. Han ligger ju blöder där. Du skjuter i... Ja, jag vet, jag vet. Ska se om man kan finisha honom. Jag ser hans huvud sticker fram. Fick han huvudet igen? What? Fick i huvudet igen. Döda. Huvudet igen. Huvudet igen. Död. Fan, han måste ju ha dött där då. Shit. Men det var alltså två stycken där uppe. Vad hade han för kläder på sig? Vet jag så... Jag hann, nej, jag hann inte se. Det var nog ljust var det. Ja. Det är jag som springer på ridgen i eran typ 200 grader kanske. Check. Snyggt. Oh. Lite irriterad på att jag inte fick någon kill där, men... Ja. Jo, i och för sig, murders... Oj. Oj. Där är bilen då. Jag hör bilen. 330. Oj. Jag skjuter på hitåt. Nu är det 8 within 1000 för mig. Ja, nu är det den killarna som de skjuter på som... Ja. Bilen är norrut alltså någonstans. Ja, jag ser bilen. Ska du ta ut den eller? Ja, han kör rätt högt upp. Jag ser. Kör han österut eller? Han kör på ridgen där uppe. Västerut. Ifrån. Ja. Kör mot David eller från David? Ja, det, jag vet inte vad David är alltså. Om jag tittar på er är jag på typ 150, 240, 250 grader. Ja. Uppe på ridgen. Det är en snubbe här, ta honom. Kom igen, kom igen, kom igen. Plutt! Död. Var det snäck igen? Men då är ju... Då var det han som... Då har vi tagit de två där uppe. Då är det bara den här killen inne här och bilen uppe. Han är bilen. Yes. Här är ju för fan en till sån här bil. Är det två bil såna? Shit. Men kan du köra ner hit då med den bilen? Killen med AS-15 skulle ju för sig... Gärna... Whoops! Woho! Fan smäller. Var det, sköt de sönder lastbilen? Ja, sköt sönder Uralen då alltså. Aha, okej. Okay. Han tänkte köra in hit med... Ja, så kanske det är. Ja, då är han välkommen. Ja, jag har en armored sub. Ja, ja. Nice. Snyggt. Skjuts det mot mig. 220 grader. Ah, shit! Kör du över någon? Jag är så screwed. Jag är så screwed så det finns inte. 200. Fy fan. Kommer du in i bilen eller? Ja, jag är inne i bilen. Ja, det, är just... det är minst tre stycken här i området bredvid mig. Ja. Kör downhill då, ner mot. Ja, han kommer alltså, här nu. Rakt upp från bakom mig, upp i skogen. Ja. Här är tre stycken, minst. Tre? Det smäller för fan överallt. Men nu drar vi med den där då. Vi kan. Den här är skitdålig i håll, men jag ska komma in eller? Jag springer nej, ut, jag skjuter på dig igen. Jag sprang ut Linus. Ja, okej. Okay. Ska vi verkligen... Kom öster om, okej? Okay? Öster om? Ja, jag stannar öster om här och väntar. Fan, vi måste ju ut... Helvete. Åh oh, nej. Nej, jag... Ja, jag har ju fyrhjulingen mitt emellan de här två brackorna. Ja. I och för sig, det är precis att de ser. Åh, spring då ditt as. Var springer du då? Jag springer österut. Jag är utanför basen nu. Ja. Spring bara runt hörnet. Ja. Det kommer någonting österifrån. Är det inte vår bil då? Det kan vara det. Kan du köra lite utåt?
så, jag kan, så man kan komma in, exakt så. Ska jag gå in i... Nej, jag... Inte än. Jag går inte in i Gunnar. Ja, jag sprang alltså. Jag kommer... Do it, do it, do it, do it, do it, do it. Vänta, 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 vänta. Okej. Do it! Jag måste kolla om det är... Det ser ut som att det ligger där. Någon där också. Do it! Jag är Gunnar nu, jag är Gunnar nu. Oh, fuck! Är du galen? Nej, men åk då! Ja, backseat, backseat, backseat. Bra. De sköt mig! Träffar de dig? Nej, men de träffar ju någon. Men det ligger inte någon snubbe där borta? Jo, det gör det. Men han ligger ju där till västerut. Jag ser honom, jag ser honom. Han... Vi ska ta... Jag ska köra rakt över honom. Hade jag tänkt. Fuck you! Nej, du missade. Nej. Nej? Fick du han? Han har vapen. Kör, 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 kör. AK-SD. Vi sticker härifrån. Dumskalle. Yes! Jag såg honom första gången när jag körde förbi. Jag bara, fan han måste vara död. För man ligger inte sådär, de är inte med huvudet. Men sen så såg... Vart Jörgen blev skjuten och så såg man hur han rörde på sig. Vad fan. Men det är ingen som är skadad nu eller? Nej. Men jag har 11 000 blod. Shit, vi klarar oss där från levande alltså. Jävlar i gatan. Ja, det var inte helt fel faktiskt. Ja, det är väl kanske lite av en överdrift att säga att vi klarade oss levande därifrån, med tanke på att både Jörgen och Dave dog varsin gång. Men så är det i DayZ, alla får en ny chans, nytt liv, nya möjligheter. Jag har ett ganska så stort videoarkiv med både DayZ Overwatch och DayZ Breaking Point som jag kommer att lägga upp här framöver. Så glöm inte att följa den här YouTube-kanalen. Och som sagt, jag streamar även live ibland på twitch.tv/linusleonard. Gå in där, klicka follow, do it!